har ju inga egentliga fritidsintressen. Så att det är ju det som vi landar på i slutändan, liksom, när vi inte har något att göra. Då spelar vi lite. Det är väl det enda som vi inte kan, kanske, men det är det enda som vi inte kan, för att säga det så då, om du förstår vad jag menar. Vi är ju en ganska vanlig brassensemble faktiskt. Det är väl det som är det mest utmärkande, av att vi är ganska en vanlig brassensemble. Ofta så säger jag vad jag vill ha fram med det här. Och så kompar de mig lite grann. Så här. Och jobbar fram. Jag behöver ju, i det jag gör, behöver jag ju också lite grann miljö. Jag kallar dem för miljöaktivister. För jag aktiverar dem som miljö till mig när jag är på scenen. Nej, Anders, alltså han... Han är ju en stor idéspruta och kommer nog med en hel del, men sen får inte han igenom så mycket. Men Elias får igenom väldigt mycket, mest för att han inte vet att vi andra har bestämt att vi tar bort den idén. Och när han då gör det på konsert, så gör ju han det. Då får ju han igenom den, till trots för att den inte ska igenom just då. Vi skulle behöva lite idéer. För att det är något, det här med Haddel skulle må ganska bra av. Men jag vet inte vem det skulle kunna vara. Per, turisten, han ser till att se om det är möjligt att göra. Han är liksom administratör i gänget, så att han säger ja eller nej. Jag tänker att det går inte, eller det här går. Eller så säger han, vänta nu pojkar. Vänta nu pojkar, det är det. Vet du, Rossi vänner. Give it up, please. Det är så mycket. Det är så mycket som... Det känns som det kan gå åt alla håll egentligen. Och det kan bli otroligt stort. Eller så har vi bara kul. Och det är också... Det är också bra, men... Det är väldigt öppet just nu. Det är nog förmodligen att alla gör sig fullständigt omöjliga på sina respektive arbetsplatser, så att vi är tvungna att starta upp det här på heltid. Det skulle jag se fram emot, så att vi kunde jobba på heltid med den här orkestern. Det tycker jag skulle vara kul. Ja, nästa steg är väl kanske att åka till Norrtälje. Kanske. Eller varför inte Gävle? Jag vet inte, vi ser liksom inte, vi sätter ingen gräns för var vi kan komma. Det är mest kanske publiken som sätter de gränserna. Det vore kul att spela liksom med människor som lyssnar och som faktiskt liksom stannar kvar från det att vi börjar spela en låt tills vi slutar spela den. Det är så dumt när folk reser sig och går. Det är lite... Ja, jag förstår inte. Det är ganska oseriöst egentligen från publiken, tycker jag.